Välkomna till en ny video. I den här videon så ska vi lära ut hur man gör en framåtvolt. Och en framåtvolt ser ut så här. Så. Och första steget är att man gör som så. Utan att stå. Sen då tar man lite mer skjuts. Och så. Och sen kanske man tar typ så här. Kan man ta. Och så. Och till slut när man vågar. Så gör man så här. Och ja, då gör man så. Och nästa steg det är att gruppera. Och en gruppering kan se ut så här. Så. Med händerna så. Eller så kan jag göra här under. Och jag visar hur det blir att gruppera här först. Så. Och gruppera här blir så här. Så. Och där får man ju såklart välja hur man vill gruppera. Spelar ingen roll. Hej då, så här finns nästa video.